kolla på Kirstys running. Hur känns det publiken att äntligen är igång? 104 och en halv meter för Vitali Kalinichenko. 104 and a half meters is the first jumper in this qualification. Thank you, Vitali. Finally, you got to jump. Han smiler och han ser som han syns det här var en...